Med oss på telefon nu Gustav Fridolin som ju har arbetat och varit kollega med Saida Catalán. Hur tänker du kring det beskedet vi nåddes av i natt? Fruktansvärd sorg. Hon slet sig från oss alldeles för tidigt och hade så mycket kvar att ge. Jag kan inte ens börja förstå hur fruktansvärt det här måste kännas för Saidas allra närmaste. Ni har arbetat tillsammans också. Vad tänker du på Saida Catalán när du tänker på henne? Energi, intelligens, humor. Alltid en dräpande kommentar om samtiden. Och alltid på språng. Det fanns alltid mer som skulle göras. Alltid mer att ge. Hon hade verkligen bestämt sig för att den här lilla stunden vi har på jorden så skulle hon göra sitt för att det blev en lite rimligare plats för fler. Och hon hade mer att ge i det arbetet. Har du varit i kontakt med henne sedan hon tog sig till Kongo Kinshasa för att arbeta där nere? Vi har hört någon gång under hennes utlandsarbete. Hon har ju varit verksam först i Goma i Kongo för EUs polisinsats som expert på sexuellt våld och senare i Afghanistan och Palestina. Och då har vi hört. Vad tänkte hon kring sitt arbete då? Det handlar ju mycket om, vi delar ju mycket av de, eller jag tror del av de erfarenheter som hon hade med sig och fick med sig. För henne var det här ett naturligt arbete. Hon ville göra allt det som gick. Hon ville inte vara en av dem som talar om global rättvisa. Utan hon ville förverkliga den. Och det här är ju så. Antonio Guterres, FNs generalsekreterare, beskrev det så tydligt i natt i sina kondolenser. Att det är så viktigt att det finns människor som tar de här svåra, viktiga, farliga uppgifterna för freden. Mm. Och hon var en sån. Kommer den svenska regeringen att agera efter det här beskedet? Ja, vi kommer att agera för att säkerställa att FN och Demokratiska republiken Kongo gör allt för att utreda det som har hänt. Och att ansvariga ska ställas till svars. Det är så extremt viktigt att det faktiskt inte finns en kultur av ansvarsfrihet runt attacker mot biståndspersonal och FN-medarbetare, utan att ansvariga ställs till svars, för att vi behöver fler som Saida Catalán, inte färre. Och då måste det vara så att den här typen av attacker inte försvinner förbi.